Kungens kärleksfulla hyllning gör drottningen generad, vi är ett team. I SVT:s Året med kungafamiljen berättar kungen om hur mycket hans hustru, drottning Silvia, har betytt under hans 50 år på tronen. Under måndagen får vi äntligen se Året med kungafamiljen på SVT. Programmet där tv-kamerorna följer kungligheterna under hela året, de som sedan sänds varje år i december. Och vilket år det varit! Ja, 2023 har ju varit ett alldeles speciellt år för kungafamiljen på många sätt. Delvis för att kungen firade hela 50 år på tronen i september i år. SVT:s exklusiva intervju med kungen och drottningen. I programmet får vi lära känna kungafamiljen och komma nära inpå. I synkarna berättar kungligheterna även om sina känslor och tankar kring olika saker. Kungen och drottningen berättar bland annat om hur givande det varit att besöka Sveriges alla 21 län. Det har varit väldigt trevligt, väldigt informativt och väldigt sympatiskt att få möjlighet att rikta några ord till lokalbefolkningen, säger kungen i programmet. Kungens kärleksfulla hyllning till drottningen, vi är ett team. I samma intervju får kungen även frågan om vad drottningen har betytt som stöd under de 50 åren på tronen. Om man är två så ser man ju två saker från två håll, vi har fyra ögon och man uppfattar allt på olika sätt, och sen kan man diskutera det när man kommer hem. Det underlättar enormt att ha någon vid sin sida, så att man kan hjälpas åt, säger kungen. Tack så mycket, säger Silvia då och båda börjar skratta. Ja, jag hoppas du kan säga samma sak för mig. Det är ju så, vi är ett team eller vad man ska kalla det. När vi är i Sverige och reser runt så representerar vi familjen och monarkin och historien och framtiden.